Jim Hill! Yeah! Kom op, straat. Du får stativet i en mick. Och ta micken i den. Och ringer mikrofon. Ska du ha din? Vi byter. Ja, vi byter. Du är Jim, hur mår du? Jättebra. Det är ärligt nu, är du trött på liksom, att bli förknippad med världens bästa låt och din fantastiska röst på All You Want Woman? Nej, det är inte. Jag tror man blir gladare för varje år. Att någon gillar det man gjorde en gång i tiden, så är det ju när artrosen sätter in. Ja, kommer du ihåg mig? Jajamän! Ja, ja. Det var ingen som hängde med dig. Vi kör lite skojsigt med låtarna så här. Du, svenska eller engelska, vad gillar du mest att sjunga på riktigt? Du har släppt lite grejer på svenska. Just det. Man kan säga så här att när det är lite rock and roll så är det mycket voice. När det är text så är man mer bärare av texter. Jag gillar faktiskt båda idag. Ja. Jävligt mycket. Ja. Du, jag var i replokalen i, när var det söndags? Söndags. Du kommer in, var det din hund? Nej. Nej, skitsamma. Det måste... Jo. Va? Va? Han vet inte att han har en hund. Jo, det stämmer, det var det. Ja, just det. Du, och du kommer in springande som en ska, men jag ska liksom, jag har tvättstugan, bla bla bla. Och du kommer in och levererar så in i... Oh, I'm impressed. Genom en stor låt, jag tror att, är det ny... En låt för den nya plattan som inte kommit ut. Det finns x antal låtar på, som ni har i bagaget. 9 stycken med Don Patrol. Då skulle jag... Tack Anders. Ja, då skulle jag vilja säga så här. Tjenare! Som sagt, vi är samlade här och hela Lille. Jag tror vi alla här som spelar och sjunger försöker att hålla saker och ting på plats så att vi kan sjunga och spela för er. Men jag vet att när jag träffade Dille första gången så var det genom Henkan här. Det var i ladan, det var Imre va? Tjena. Då var det Imre och Henkan och Peter, en jätteapplåd. Ja, 79 någonting var det faktiskt. Och sen så 1879, och det var så när Alien fick sin deal med Virgin, då gjorde vi en sån här 9 låtars video i 24 timmar ett dygn, och då var Dille med oss i Sture Bohus. Det finns mycket mer att berätta, men det ska vi inte göra nu. Vi ska sjunga en låt som sagt var från en platta som ni, som inte är släppt. Så är det. Är ni med på det? Okej! Okay. Can't forgive what you did, so I'm moving on.
Alldeles för dåliga.